Blandade övningar kapitel 4, uppgift nummer 1. Du vet att x är lika med 2, jag skriver det. X är lika med 2. Bestäm värdet av, vi börjar med 3x och därmed 1. Så har vi, om jag skriver om den, så 3 multiplicerar med x och därmed 1 betyder det. Så har vi 3 multiplicerar med, instead of vi skriver x så skriver vi och därmed 1. Sen har vi 6 och därmed 1. Alltså 3 multiplicerar med 2 är 6. Då har vi 7. B har vi 14 subtraherar med 5x. Om jag skriver om den så 14 subtraherar med 5 gånger x betyder det. Och så har vi 14 subtraherar med 5 multiplicerar med istället att vi skriver x en gång till, det skriver vi istället 2. Så har vi 14, så tar vi med 10, så har vi 4.